me gusta. Vad är det för något? Ledtrådarna är borta. Ledtrådarna? Är de borta? Skojar du? Vad gör vi nu? Den som har tagit dem ligger ju ett steg före oss. Han har tagit den nya ledtråden också. Okej. Okay. Då tar jag vår sida. Så tar du din sida där nere, okej? Okej, då ses vi här sen, okej? Sibona. Varför?